Så där ja. Ska vi se, känna alla som kommit in än så länge. Vi ska se här. Tjena, ni som kommit in. Ska se, fin räntebeskedet här nu alldeles strax. 3 minuter. Kommer förmodligen inte hända så jättemycket där, men det ska bli inte spännande sen då. Live. Tjena allihopa. Tjena alla som har dykt in än så länge. Dags för lite pappa Powell, lite Federal Reserve, lite räntebesked, lite inflationer. Sånt spännande roligt en onsdagkväll, eller hur? Det ska bli intressant att se. Vi har ju räntebeskedet här nu som kommer in om 2 minuter. Men förmodligen så väntar vi oss inget större. Jag ska förminska mig redan nu lite grann. Något så. Vi förväntar oss ingen skillnad alls. De har pratat väldigt tydligt att de inte kommer höja eller sänka räntorna i år. Så skulle de ändra det nu så känns det ju väldigt konstigt. Men vi får in räntebeskedet ändå om 1,5 minut. Så vi ska kolla på det. Och sedan kommer vi köra lite teknisk analys, lite Q&A och kolla sedan på Powells tal live. Och det är idag som är mest intressant, det är ju faktiskt Powells tal. Och hur han pratar om räntesänkningarna och inflationen inför nästa år. För det mest intressanta just nu faktiskt i marknaderna, det är faktiskt hur vi ser hur många räntesänkningar vi kommer få under 2024. Och jag kan garantera att han kommer få frågan att hur ser Fed på att sänka räntorna nästa år, hur många gånger planerar de och så vidare. Det kommer vara en väldigt stor punkt i dagens tal. Så vi ska lyssna väldigt noga. Marknaden prisar ju in en hel del räntesänkningarna inför nästa år. Och om han inte matchar det i sitt tal så kommer vi förmodligen se en sell-off i marknaderna. Om han inte matchar det som marknaden känner med räntesänkningarna inför nästa år. Så det ska bli spännande att höra vad han har att säga kring just räntan där. Vi har ju sett extrema uppgångar de senaste månaden i marknaderna. Vi har sett väldigt stora uppgångar. Så om Powell bara är det minsta lite kring räntorna nästa år, att det inte är som marknaden tror, så kan vi nu se att vi ser lite reaktioner idag. Så det ska bli kul. Vi får in räntebeskedet här om 3, 2, 1, 0. Men till all största sannolikhet kommer här stå 5,50 också. Det hade varit väldigt galet om det inte gjorde det. Och det gör det. Vi får in räntan här nu. Räntan för USA 5,5% enligt väntat, så ingenting jättespeciellt där. Tjena Tony. Tjena. Inget jättespeciellt där, det är det vi väntade oss. Så det är vid 2030 som det verkligen börjar bli intressant på riktigt när Powell drar igång. Men där kommer räntan in 5,5. Marknaderna, hur reagerade vi lite här nu? Reagerade vi eller inte? Vi ser en liten spike här nu, men jag ska vara ärlig, den här betyder i princip ingenting alls. Den här kommer förmodligen kunna sälja av ganska snabbt igen. För räntebeskedet, alla visste att det skulle vara på 5,5% helt enkelt. Men vi drar igång. Vi börjar alltid med att köra en liten recap på indexen. Sen så kan ni då ställa era frågor, antingen önskemål på teknisk analys eller frågor. Och jag tycker vi börjar med Nasdaq först och främst. Så Nasdaq, vi är uppe i en intressant zon för motstånd. När vi bröt här, eller vi börjar om det vi pratade om i söndags. I söndags pratade vi om att vi såg det första utbrottet ovanför den här nivån och att vi skulle ha koll upp mot 16,3. För när vi bröt igenom 16 000 nivån som vi pratade om länge, att om vi bryter den så kommer vi förmodligen se 16,3 nivån. Och det fick vi ganska snabbt. 2 dagar bara så flög vi upp ända till nivån. Tiva Trace, tjena. Flög upp dit direkt och gick faktiskt short själv, 16 300 nivån. Öppna short position där. Så ligger lite minus på den nu. Men det är okej. Tog det lite som en hedge mot alla andra långpositioner och liknande. Och jag är ganska bekväm att ligga där. Ingenting större med hög hävstånd utan på lite mer sikt. Så jag skulle ändå förvänta mig. Vi får höra lite om vad Powell säger idag. Men jag personligen har börjat lägga mig allt mer short
index, det har jag gjort. Det har jag skrivit i Discorden också, i index trading. Så från 16,3 ungefär, så lite minus där nu, men vi får se om det nog kan vända mot plus. Så just den här zonen här uppe nu kommer jag kolla lite motstånd. Vi kollade först här vid 16,3, men vi tryckte igenom den idag och nu kollar vi här vid 16,4. Så vi får se om Powell, som sagt, snackar om att vi kommer sänka mindre än tidigare trott, kommer jag faktiskt kolla på att fylla på lite mer shorts. Så vi fortsätter kolla på det. Eller om Powell säger att vi inte kommer sänka särskilt mycket som marknaden prisar in just nu, han är orolig över det, då kommer jag kolla lite med shorts mot USA. Men vi kollar på den zonen, kollar vi S&P, så gillar jag nog den här nivån här uppe vid 4680 också. Vi pratade om det att bryter vi den här nivån här, ja, då ska vi nog upp mot 4630. Nästa nivån här blir 4680 som är toppar här uppe. Visst, vi har ju toppar här uppe, men jag gillar också att börja kolla på lite shorts här än, invänta lite svaghet i indexet här för om jag ska ta på mig mer. Men skulle ändå kika på lite motstånd här uppe nu i S&P också. Och OMX, där jag också bearish. Det skrev jag ut i Discorden att jag gick själv short vid 2332. Så 2332 öppnade jag själv en short position. Och samma sak där, låg också lite minus där ett tag, men det är bara viktigt att man håller koll på sin riskhantering. Det är väldigt ofta att man ligger minus i en trade i början. Men i alla fall öppnade också från 2332 ungefär. Så jag ligger lite short nu vad gäller indexpositioner. Som jag ska swinga nu tänkte jag tycker att vi har gått upp väldigt, väldigt mycket och jag gillar risk-reward här, att shorta lite index. Så därför har jag plockat på mig lite korta positioner där. Speciellt OMX gillar jag den extra mycket faktiskt. Och vi har lite stöd här neråt, håll koll på 2318, 2313. Men att komma ner här till 2290, den nivån hade jag gillat främst mest. Jag kanske bör skala lite och potentiellt även ända här ner mot 22,7. Det är nog de här nivåerna här jag kollar mest, runt 2295 och 2270. Där hade jag gärna velat släppa shorten i OMX. Det hade varit trevligt om jag hade kunnat komma ner dit. Men den är i profit i alla fall, så det är trevligt att se. Men det var väl lite kring indexen. Jag tänkte att det fanns inte jättemycket uppdaterat nu precis innan talet, för att efter talet så kommer vi få en bättre blick av just hur vi reagerar vid nivåerna. Men jag tänkte i alla fall bara vara öppen med att jag har öppnat short-positioner mot indexen personligen. Men ja, det var väl lite recap där. Då kör vi en 25 minuter Q&A och teknisk analys nu. Jag ska försöka hålla ett hyfsat tempo så vi hinner få med så mycket som möjligt innan talet helt enkelt. Tony älskar sitt guld, så vi låter oss börja med att kolla på guldet. Då ska vi se här. Pratar om i söndags, jag personligen känner mig ganska neutral. Guldet reagerar verkligen på... Guldet reagerade starkt på räntebeskedet, även fast marknaden visste att det här skulle ske. Så det är faktiskt ganska intressant att vi ser den reaktionen på guldet. Vi ska se. Vi studsar på lite tidigare stödnivå för tillfället i guldet. Finns lite stöd här, men vi har för mycket motstånd här nära för att jag personligen skulle vilja gå long, men jag skulle inte heller vilja shorta. Jag gillar inte riktigt varken long eller shorts i guldet här överhuvudtaget personligen. Vi har motstånd vid 20 med här vid 2000 och så här vid den här stilen. Så visst, vi håller fortfarande ganska fina höga bottnar, men jag personligen tycker inte det här ser tillräckligt starkt för att jag ska gilla long, så jag tycker inte det ser tillräckligt intressant för att jag ska gå short heller. Och nej, jag ska inte säga, jag gillar ingenting här i guldet alls faktiskt, utan jag hade bara sagt att man ska hålla koll på de här motstånden. Att vi håller koll på dem, att det kan potentiella motstånd vi faller där. Skulle vi komma över den här nivån sen, ja men då kommer vi nu bara se en större återhämtning. Men jag skulle gärna hålla koll på att vi har en hel del motstånd här för guldet på nära sikt. Och vi skulle också ta upp PPI-datan. Jag glömde vi skulle börja med intro det. PPI-datan i USA. Vi ser här att PPI var enligt förväntan för det mesta. Vi kom även in på vanliga PPI enligt förväntan. Core PPI dök in lite lägre. Så det var ändå lite positivt.
att den kom in lite lägre på den punkten. Och vi kan också se att just vid 14.30 kring PPI, hur marknaderna reagerade. Vi hade ju PPI här vid 14.30. Ingen jättestor reaktion, det var ganska neutralt när PPI helt enkelt kom in. Så inget jättestort PPI, ingen större chock där. Helt enkelt. Och vi ser att volatiliteten börjar här nu inför Fed. Vi kommer nu fortsätta pumpa mycket upp och ner här inför Powell som vi alltid gör. Men jag skulle bara toucha upp PPI snabbt. Evolution. Evolution. Jag gillade ju Evo här nere innan. Vi pratade om den när den bröt ovanför 20 i mig här. Att kunde vi bara stabilisera sig så skulle vi nu upp här mot 11,60 potentiellt ända upp här mot 1200 nivån. Och vi såg att vi studsade upp ganska bra idag, men sedan sålde vi av en del. Jag tycker väl att ändå att vi ser ganska toppet ut här nu för tillfället. Vi har haft en bra studs på sistone. Vi har studsat ungefär 20% från de nivåerna. Vi har en hel del motstånd här nu att hålla koll på uppåt i Evolution. Speciellt den här zonen skulle jag nog säga är en väldigt, väldigt tuff zon ifall den skulle fortsätta över. Sen har vi lite små motstånd 1160 och här uppe vid 1200 från och Fibonacci. Så jag tycker väl ändå det ser ut kanske som att vi bryter den större negativa trenden i Evolution. Och det kan vara potentiellt att vi börjar jobba oss uppåt igen. Vi ser här att vi har under en längre tid här nu sedan juni tuggat neråt. Men vi börjar äntligen göra högre toppar nu. Så kan vi bara komma ner här till runt 11 igen. Här har vi ganska bra stöd här runt 1100 zonen. Så kan det nog finnas lite bra långmöjligheter mot den zonen. Så Evo här, jag skulle nog ändå förvänta mig att vi kanske kan dippa lite från de här nivåerna. Skulle vi hålla koll på runt den här zonen, kanske faktiskt flytta upp den lite grann, någonting i den stilen, så vi får ner med både Fibonacci-nivån här och botten på FEG. Så skulle ändå hålla koll på lite topp här nu i Evolution. Men kan absolut vara så att det är dags för att vi ska se att Evolution fortsätter återhämta sig lite. Så ska det bli intressant att se här nu framöver. SBB. Låt kika SBB om det har hänt något intressant. Vi har kollat en hel del på de olika nivåerna i SBB. Och den har inte riktigt brutit ut den. Och det här vi pratade om de senaste veckorna, att vi väntar på ett utbrott i SBB åt något av hållen. Vi pratade om att när vi bröt den här 3,9 nivån så skulle vi förmodligen upp här mot 4,5. Det fick vi. Och nu så har vi den här lite stigande trenden här. Vi har högre toppar, högre botten här. Men vi har en tuff nivå här vid 4,5 att bryta. Så det som jag skulle haft koll på är att om vi bryter den här trendlinjen här, där vi finner stöd hela tiden, då ska vi förmodligen falla hårdare neråt ner mot 3,5 igen. Kan vi bryta ovanför den här motståndet här vid 4,5, ja men då kan vi nog se en bra chans att vi trycker på runt en 15% till upp till strax över, ja men till runt 5 nivån. Blir en ganska intressant target att hålla koll på i SBB. Och speciellt nu när vi pratar mycket om räntesänkningar och liknande med Fed, så är det absolut extra intressant att hålla koll på hela fastighetssektorn generellt. För att ju mer det snackas om att med inflationen faller, vi kommer börja sänka räntorna allt mer och mer, ju mer kommer då de här fastighetsbolagen med gå uppåt. Då är det väldigt positivt för dem om vi kan få ner räntorna lite igen, för det blöder ganska hårt i deras fickor, i alla fall de som är hårt belånade och har inte låst in det på för bra räntor. Så det ska man också hålla koll på fastighetssektorn just nu, att om vi ser mer från Fed att nej, men vi kommer fortsätta att sänka väldigt, väldigt mycket under 2024, inflationen sjunker, det ser bra ut, då ska man absolut hålla koll på fastighetssektorn, för det kan absolut finnas en del möjligheter där med aktier som är väldigt, väldigt hårt straffade på grund av det höga ränteläget. Så det är absolut någonting att hålla koll på framöver. Fed förutser nu 3 räntesänkningar under 24 och att räntan väntas sänkas på 75 punkter, rapporterar Reuters. Ja, då får vi se vad Powell säger sen, om han ens vill toucha på det. Det kanske är så att han, ja men vi kommer runt det här, är det vi tror på. Men jag har en känsla att han kommer vara väldigt kryptisk, vilket han brukar vara. Så vi får försöka läsa mellan raderna lite vad han säger där. Helt enkelt.
EQT. Ska vi se. Har vi något intressant i den här grafen? Alltså, spontant är det väl inte, ser jag inget jätteintressant här. Den har där väldigt tydliga mönster. Den pumpar upp, sen säljer av, pumpar upp, säljer av, pumpar upp, säljer av, pumpar upp. Och jag ser ingenting som skulle tyda på att det här skulle vara annorlunda just nu. Visst, vi bryter över den här channeln, men det gjorde vi här också. Vi föll rakt ner sedan igen. Så jag kan väl inte säga någonting som ser verkligen jättepositivt ut eller någonting som ser starkt negativt ut, utan jag skulle nog lägga mig ganska neutral EQT här faktiskt. Jag säger spontant ingenting som ser jätteintressant ut. Vi har en hel del stöd här runt 226 som kan vara värt att hålla utkik på. För lite studs uppåt. Det finns väl någonting man kan hålla koll på där. Men min syn skulle vara ganska neutral kring EQT på de här nivåerna. Ingenting som ser jätteintressant ut för tillfället. Sandvik. Och gått riktigt starkt ihop med OMX. Gjort exakt samma rörelse som OMX nästan. Men uppe vid en väldigt tuff motståndsnivå. Och jag ser direkt att det här är absolut en nivå där jag hade kunnat tänka mig att ta shorts i Sandvik. Vi har haft en väldigt fin uppgång. Stor rörelse. Hur stor är den? Den är på från här nere upp hit på ungefär 20%. Det är väldigt starkt för Sandvik. Jag skulle nog ändå förvänta mig att vi kommer dippa här nu. Vi har en tuff motståndsnivå här uppe vid de tidigare topparna. Så jag skulle nog ändå förvänta mig att Sandvik kan falla lite vid de här nivåerna. Det skulle jag göra. Vi ska se. Första starka stödet kommer väl finnas här strax över 200. Vi ska se. Kanske till och med 206. Att vi plockar allting neråt här. Alla de här gapsen kommer ner mot 207. Det är väl första nivån jag skulle kolla på. Det ser väldigt toppigt ut här. Så jag skulle ändå hålla koll neråt för Sandvik här nu. Fin rörelse. Jag skulle ha koll på en dipp neråt. Och sen tror jag absolut att det kommer fortsätta uppåt efter den här dippen. Jag tycker det här ser ganska bra ut. Men det känns som det är dags för en hälsosam dipp. Antingen ner mot den här nivån och uppåt. Likt den här sidan någonting. Eller kanske ända ner hit och sedan uppåt. Men jag tror ändå det ser ut som att den vill fortsätta på uppåt här. Men kortsiktigt bearish skulle nog förvänta mig en dipp här nära kortsiktigt. Så det är väl det jag skulle hålla koll på där. Vi ska se. Vi ska se Electrolux. Vi ska se. Det här ser ganska bearish ut. Jag tycker det här ser mycket bearish ut faktiskt. Vi har lite tidiga stödnivåer där. Det var covid-låsen i 2020. Vi får nästan zooma ut weekly så långt bak vi är just nu. Men jag tycker inte det här är en graf som ser positiv ut. Jag tycker det här ser ganska bearish ut. Vi har en hel del stöd för de här nivåerna, men spontant de senaste dagarna gör mig ganska bearish. Varje gång vi kommer upp till 20 EMA, som är den här orangea linjen, så ser vi att vi vänder ganska hårt neråt i princip varje gång. Vi kan gå över lite, men vi vänder ganska hårt neråt och sedan gör nya lows. Och vi ser väl någonting liknande här nu, ser det ut som. Kom upp mot 20 EMA, faller. Så jag skulle väl nog ganska vara bearish här. Det var väldigt att vi skulle studsa vid covid-låsen. Det var väl ganska troligt. Vi har sett det i de flesta aktier. Att när de har kommit ner till sina covid-lows, så alltså botten från covid-pandemin, så har man sett någon form av reaktion. Det har vi sett på de flesta. Och det såg vi här också. Men jag tycker väl det här ser ganska bearish ut nu. Jag tycker inte alls det ser särskilt positivt ut. Så jag skulle väl nog säga håll koll på nedsidan här för tillfället. Fortnox. Låt oss ta en kik på Fortnox. Väldigt fint.
Den här nivån här, väldigt fin nivå för stöd. Det här var P gjorde för väldigt, väldigt länge sedan. Har inte kollat på den här grafen på ett bra tag. Och men studsar bra på det här stödet här nere. Fortnox, men samma sak här. Jag hade verkligen... Den här kan jag faktiskt till och med lägga in på min egna bevakning för lite short trades. Jag gillar verkligen den här setupen för shorts. Att vi går upp lite här nu. Ovanför den här toppen här. Och sedan kommer vi upp till 200 dagars moving average. Den gula linjen som brukar vara tuff. Och jag skulle nog ändå förvänta mig att vi kan falla här just nu i Fortnox. Vi har 56 nivån där. Sen jag lägger ut mina Fibonacci-nivåer. Men det linar ganska bra upp med 56 faktiskt. Så jag skulle ändå hålla koll på för en topp i Fortnox här faktiskt. Och kanske med runt en 8% nedsida. Absolut mycket möjligt från de här nivåerna. Skulle den falla hårdare skulle väl vara 53-nivån som är intressant efter det. Jag skulle nog ändå förvänta mig att Fortnox kan toppa lite här. Det är faktiskt en short setup som jag själv hade kunnat ta. Kanske möjligt att jag tar den också. Jag får se imorgon och i veckan. Men tryck upp här. Men skulle nog vara lite kortsiktigt bearish. Lite shorts kan absolut vara intressant att hålla lite utkik på. Har vi fått något från Feden? Fed har bara gått ut med att räntan förblir densamma, vilket var väntat. Så inget jättespeciellt än, utan det stora kommer med talet som drar igång om ungefär en kvart, runt 8:30-tiden. Det är då vi får de stora händelserna. Så det är det vi inväntar in lite. Ska vi ta Swedencare? Swedencare. Gått upp väldigt starkt. Jag för mig att Swedencare skulle bli uppköpta. Eller att det lades bud på Swedencare. Men eftersom den rör sig så känns det ju inte som budet har accepterats. Det är kanske någon i chatten som är mer insatt än vad jag är för tillfället. Men jag är ganska säker på att de fick något bud. Men det verkar ju inte som att det har blivit accepterat. En del motstånd som kommer dyka upp här nu. Vid de här nivåerna. Vi ska se. Vad ska vi säga? Vi har en motstånd här uppe vid 80 nivån att hålla koll på. Nivån här vid 80 blir lite intressant att hålla koll på. Det skulle jag väl säga. Motstånd här. Vi kommer ha lite motstånd här också att hålla koll på. Så jag tycker väl det ser ganska utdraget nu, det gör jag. Jag skulle ändå säga att håll koll på en dip. Jag kan väl squeeza på lite till, men jag skulle ändå säga att håll koll på en dip här snart. Men jag tycker det ser ut som den har påbörjat en fin, hälsosam uptrend. Speciellt här från oktober där den verkligen gjorde en högre low än tidigare här nere och fortsatt uppåt. Jag vill göra en channel, men jag tror inte vi får in någon riktigt bra. Vi bryter över här nu. Så det är väl positivt. Så man kan faktiskt hålla koll på taket på den här channeln. Runt de här nivåerna om vi dippar lite. Om vi kommer ner i den här channeln igen, då ska man vara beredd på att vi nog kommer ticka någonting i den här stilen framöver. Så jag skulle också hålla koll på lite toppar här. Jag skulle säga det på många aktier just nu att vi har haft väldigt, väldigt stora uppgångar de senaste månaden, en halv månaden. Och det börjar bli lite extra intressant att ha koll på short trades tycker jag. Det är något jag kollar på personligen faktiskt. Så nej, men det börjar bli intressant här nu. Men det som också blir intressant att sedan så kommer det bli väldigt, väldigt intressanta långmöjligheter igen. För de flesta aktier ser ut att ha väldigt fina uptrends för tillfället. Så länge de är intakta så kan det absolut bli bra long trades. Men jag skulle ändå förvänta att många av dem kommer dippa lite snart. Vi har sett fina stora uppgångar. Och hälsosam dipp i många av dessa ser väldigt troligt ut. Så jag skulle hålla koll på Swedencare mot där 59-60 nivån. Först och främst. Vad ska vi se? Embracer har vi följt ganska noga med en trade. Vi har ju pratat om den i Twitter, Discord och YouTube väldigt mycket. Det är väl en av dem vi har följt mest. Vi pratade om longs därifrån från 21 nivån och vi fick en väldigt bullish indikation när vi bröt 23 här upp mot 28 nivån här uppe. Vi pratade om mot 28 nivån och det fick vi nu. Här nu
lite svårare. Visst, vi kan trycka på lite till upp mot 28,5 och kanske potentiellt upp mot 30. Men jag gillar inte det lika mycket längre. Jag gillar longtraden väldigt mycket här nere vid 21. Jag gillar den väldigt mycket här vid 24 när vi bröt uppåt. Här nu, det ser väl ganska bra ut att fortsätta på uppåt. Det ska jag inte säga. Det ska jag ändå säga att det gör. Det ser ganska bra ut. Men det är absolut en förhöjd risk jämfört med trademässigt här nere. Men om någonting skulle jag ändå säga att ha koll på att kanske inte dippa lite till. Men jag tror nog ändå kan faktiskt fortsätta på lite mer uppåt. Hade jag tagit långpositioner här? Nej, det hade jag inte. Men om man har positioner, långsiktiga och liknande med, om man bara vill hålla koll på det, så är det väl motståndarna här jag har haft koll på. Ja, men vi strax under 29 och sen följt upp vid 30,7 här uppe. Kollar vi längre fram i framtiden sen Embracer, vilket vi kommer fortsätta följa, men det är att om vi kan bryta den här 30-nivån, då är det nästan helt fritt upp ända mot 40 och plocka hela det här gapet uppåt här. Så det är någonting som ska bli väldigt intressant i Embracer i framtiden, att om vi bryter över 30-nivån här så kan vi börja se absolut större återhämtningar. Så det är något som ska bli väldigt intressant i Embracer och att hålla koll på ifall den kan bryta det eller inte. Men här just nu, jag skulle väl säga att det ser övervägande bullish ut, men jag ser inga bra entries här. De bästa lägena fanns här innan. Ska vi se. BTC USD. Jag hoppar in i min BTC USD. Vi ska se här. Jag pratade om i söndags att det fanns en bra chans att vi toppar här upp runt 44-45. Vi har en hel del motstånd där. Kortsiktigt bitcoin. Väldigt svårt här. Kan gå upp och raida de här topparna igen? Absolut, det kan den. Nu fick vi ändå en ganska fin hälsosam dipp. Vi dippade över 10%. Men vi har motstånd här vid 45. Om vi skulle bryta den, ja men håll koll upp mot 48, för det kan bli mycket värt att vi tar den. Det som jag personligen kollar i bitcoin, det är att om vi kan få större fall neråt, kanske mot 35 nivån, 33, ja men då kommer jag kolla på att köpa lite långsiktigt. Runt de här nivåerna tycker jag inte det är lika attraktivt. Det tycker jag inte. Jag tycker risken är alldeles för höjd efter all uppgång här nu för att köpa in mig. Utan man har haft väldigt lång tid att fylla på mycket i bitcoin. Vi har tuggat här nere i sidled i hur länge som helst. Och vid de här nivåerna, så det här är inga nivåer där jag köper på personligen, utan jag hade velat få ner den lägre för att det skulle make sense. För man ska ändå tänka på att visst, folk snackar om att bitcoin kommer nå 100 000 och det pratar jag om också. Men från de här nivåerna så är det ungefär 100%. Och det är ju absolut en extremt bra avkastning. Men vad vi haft här tidigare så är det ju, och har varit absolut bättre. Så tror jag att vi kan ha med uppsida under 24, absolut. Men jag hade nog velat se lite mer dippa personligen om jag skulle köpa mer i bitcoin. Det är väl det jag skulle kolla på där. Vad ska vi se? Cellavision. Ska se, här var någon tidigare channel inritad. Det är ingen aktie som jag känner igen jättemycket. Okej, så vi har haft en hyfsad channel. Den har brutit över en gång. Den har ändå respekterat den hyfsat. Så bryter ovanför den här channeln, kan det stabilisera sig här utanför, så kan absolut börja återhämta sig mer. Men lite för tidigt att säga om det här är ett riktigt utbrott eller om det måste ner. Vi har sett det flera gånger innan att den rusar upp så här, sen säljer av, rusar upp, säljer av, har väldigt sån här pump and dump mönster, rakt upp, sen rakt ner, rakt upp, sen rakt ner, rakt upp, sen rakt ner med ganska stora rörelser. Och så jag skulle nog ändå vara lite försiktig här. Att just att det finns en del motstånd. 200 nivån här kommer vara ganska tuff. Kan den bryta den, ja men då kan man nu säga att den rör sig upp här mot 217. Men spontant, ingenting jag gillar jättemycket vid de här nivåerna.
Kan du göra en video om hur man skattar på daytrading? Det beror helt på vad man handlar på för konton. Till exempel ISK och KF-konton så gör man ingenting. Allting sker automatiskt där. Men om du syftar på till exempel ett aktiefondkonto eller om man använder en utländsk broker som Interactive Brokers eller liknande, då måste man göra det manuellt och det ska deklareras till Skatteverket, och det kan jag faktiskt absolut göra. Jag har faktiskt tänkt göra en sån video men det har aldrig blivit av. Så jag kan faktiskt göra en video på hur det fungerar med deklaration manuellt, om det är aktiefondkonto eller för krypto och med utländska brokers. Vi har för krypto har jag på YouTube, men för utländska brokers och aktiefondkonto, vi kan absolut få ut en sån video nu inför i början på nästa år, när det blir dags för deklaration igen. Nu ska vi se här. Powell börjar snart, så jag kommer tyvärr inte hinna med alla. Så vi ska se. Jag tänker plocka några som jag vet att flera tycker är intressant. Sinch vet jag att många tycker är intressanta. Och Sinch har gjort en bra resa senaste tiden. Vi har gjort en bra resa i Sinch senaste tiden. Finns en del motstånd här nu att hålla koll på. Så jag skulle nog ändå säga att håll koll på lite motstånd här nu. Sinch också vid 33-nivån. Finns absolut lite potential för dipp där nu. Vi har gjort en väldigt, väldigt stark återhämtning här nu med bra kvartalrapport i början på november i ryggen som verkligen startade hela uppgången. Skulle någon hålla koll på lite nedsida här nu snart, bör komma upp till en del intressanta motstånd, så ser hyfsat bra ut, men jag ska nog säga kortsiktigt håll koll på lite motstånd vid de här nivåerna. Tjena Christian, allt är fint, hoppas allt bra med det också. PayPal bröt downtrend-linjen nu, ser intressant ut. Det låter faktiskt intressant, låt oss ta en kik på det. Då ska vi se. Vi börjar se lite potential. Vi börjar absolut se potential i PayPal, det skulle jag faktiskt säga också. Det kan absolut börja bli så att PayPal ser lite återhämtning. Jag ska ta bort lite av det tidigare. Men jag tycker absolut att PayPal kan börja se intressant ut. Absolut, vi bryter över de här topparna här nu. Gör vi det med ett candle till, så borde vi nog säga att vi börjar ta target upp här mot 63. Och är det så att PayPal verkligen börjar återhämta sig mer nu, så har vi ett väldigt tydligt target här uppe på gapet här uppe vid 72 ungefär. Så det är absolut intressant att hålla koll på. Så ja, men jag tycker absolut att PayPal kan vara intressant att hålla koll på vid de här nivåerna. Faktiskt, vi är på väg att bryta på uppåt, vi är rejält nedtryckta sedan tidigare. Så absolut värt att hålla koll på. Inte ISK-deklaration utan prop firm. Och det du ska tänka på prop firm, det är att du beskattas inte som aktiehandel, utan det skulle nog mer beskattas som konsultarbete, eftersom att du äger inte aktierna du köper och säljer, så därför kan du aldrig bli ansvarig för vinsterna och förlusterna. Du får utbetalt en del av vinsten, vilket nog skulle med gå under konsult. Men absolut, jag kan faktiskt gräva lite djupare i det. Jag tror absolut det kan finnas intresse i det. Så vi kan absolut gräva lite djupare i just deklaration kring prop firms och se om det gör en video på det. Absolut. Vi ska se här nu. Powell ska nu dra igång här väldigt snart. Vi kan nog faktiskt köra lite till. Det är många frågor idag, så jag tror faktiskt vi kan köra en liten stund efter Powell också. Att ta lite fler frågor efter Powell faktiskt. Så stanna kvar efter Powell eller dyk in efter Powell igen om ni inte vill lyssna på hans tal. Så kan vi nu ta lite frågor till faktiskt. Så vi ska ta in Fed Powell live här nu. Vet inte om han har börjat än. Fed Powell live. Och samtidigt, like gärna videon. Är det inte prenumeration på kanalen, prenumerera gärna. Vi är 20 följare från 8000. Det hade varit kul om vi kunde nå det nu ikväll. Det hade varit häftigt. Men Powell börjar här nu, så nu måste vi dra igång. To achieve a sustained period of is uncertain. Han börjar nu precis Inflation här. has eased from its highs, and this has come without a significant increase in unemployment. That's very good news. But inflation is still too high. Ongoing progress in bringing it down is not assured, and the path forward is uncertain. As we look ahead
to next year, I want to assure the American people that we're fully committed to returning inflation to our 2% goal. Restoring price stability is essential to achieve a sustained period of strong labor market conditions that benefit all. Since early last year, the FOMC has significantly tightened the stance of monetary policy. We've raised our policy interest rate by 5.25 percentage points and have continued to reduce our securities holdings at a brisk pace. Our actions have moved our policy rate well into restrictive territory, meaning that tight policy is putting downward pressure on economic activity and inflation, and the full effects of our tightening likely have not yet been felt. Today, we decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings. Given how far we have come, along with the uncertainties and risks that we face, the committee is proceeding carefully. We will make decisions about the extent of any additional policy firming and how long policy will remain restrictive based on the totality of the incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. I will have more to say about monetary policy after briefly reviewing economic developments. Recent indicators suggest that growth of economic activity has slowed substantially from the outsized pace seen in the third quarter. Even so, GDP is on track to expand around 2.5% for the year as a whole, bolstered by strong consumer demand as well as improving supply conditions. After picking up somewhat over the summer, activity in the housing sector has flattened out and remains well below the levels of a year ago, largely reflecting higher mortgage rates. Higher interest rates also appear to be weighing on business fixed investment. In our summary of economic projections, committee participants revised up their assessments of GDP growth this year, but expect growth to cool, with the median projection falling to 1.4% next year. The labor market remains tight, but supply and demand conditions continue to come into better balance. Over the past 3 months, payroll job gains averaged 204,000 jobs per month, a strong pace that is nevertheless below that seen earlier in the year. The unemployment rate remains low at 3.7%. Strong job creation has been accompanied by an increase in the supply of workers. The labor force participation rate has moved up since last year, particularly for individuals aged 25 to 54 years, and immigration has returned to pre-pandemic levels. Nominal wage growth appears to be easing, and job vacancies have declined. Although the jobs to workers gap has narrowed, labor demand still exceeds the supply of available workers. FOMC participants expect the rebalancing in the labor market to continue, easing upward pressures on inflation. The median unemployment rate projection in the SEP rises somewhat from 3.8% at the end of this year to 4.1% at the end of next year. Inflation has eased over the past year, but remains above our longer-run goal of 2%. Based on the Consumer Price Index and other data, we estimate that total PCE prices rose 2.6% over the 12 months ending in November, and that, excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 3.1%. The lower inflation readings over the past several months are welcome, but we will need to see further evidence to build confidence that inflation is moving down sustainably toward our goal. Longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures from financial markets. As is evident from the SEP, we anticipate that the process of getting inflation all the way to 2% will take some time. The median projection in the SEP is 2.8% this year, falls to 2.4% next year, and reaches 2% in 2026. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. My colleagues and I are acutely aware that high inflation imposes significant hardship as it erodes purchasing power, especially for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. We're highly attentive to the risks that high inflation poses to both sides of our mandate, and we are strongly committed to returning inflation to our 2% objective. As I noted earlier, since early last year,
we have raised our policy rate by 5.25 percentage points, and we have decreased our securities holdings by more than $1 trillion. Our restrictive stance of monetary policy is putting downward pressure on economic activity and inflation. The committee decided at today's meeting to maintain the target range for the federal funds rate at 5.25 to 5.5%, and to continue the process of significantly reducing our securities holdings. While we believe that our policy rate is likely at or near its peak for this tightening cycle, the economy has surprised forecasters in many ways since the pandemic, and ongoing progress toward our 2% inflation objective is not assured. We are prepared to tighten policy further if appropriate. We're committed to achieving a stance of monetary policy that is sufficiently restrictive to bring inflation sustainably down to 2% over time, and to keeping policy restrictive until we're confident that inflation is on a path to that objective. In our SEP, FOMC participants wrote down their individual assessments of an appropriate path for the federal funds rate based on what each participant judges to be the most likely scenario going forward. While participants do not view it as likely to be appropriate to raise interest rates further, neither do they want to take the possibility off the table. If the economy evolves as projected, the median participant projects that the appropriate level of the federal funds rate will be 4.6% at the end of 2024, 3.6% at the end of 2025, and 2.9% at the end of 2026, still above the median longer-term rate. These projections are not a committee decision or plan. If the economy does not evolve as projected, the path of policy will adjust as appropriate to foster our maximum employment and price stability goals. In light of the uncertainties and risks and how far we have come, the committee is proceeding carefully. We will continue to make our decisions meeting by meeting based on the totality of the incoming data and their implications for the outlook for economic activity and inflation, as well as the balance of risks. In determining the extent of any additional policy firming that may be appropriate to return inflation to 2% over time, the committee will take into account the cumulative tightening of monetary policy, the lags with which monetary policy affects economic activity and inflation, and economic and financial developments. We remain committed to bringing inflation back down to our 2% goal and to keeping longer-term inflation expectations well anchored. Restoring price stability is essential to set the stage for achieving maximum employment and stable prices over the longer run. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you. I look forward to your questions. Thank you. Chris Rugaber at Associated Press. I wanted to ask, how should we interpret the addition of the word any before additional firming in the statement? I mean, does that mean that you're pretty much done with rate hikes and the committee has shifted away from a tightening bias and toward a more neutral stance? Thank you. So, specifically on any, we do say that in determining the extent of any additional policy firming that may be appropriate, so any additional policy firming, that sentence. So we added the word any as an acknowledgement that we believe that we are likely at or near the peak rate for this cycle. Participants didn't write down additional hikes that we believe are likely, so that's what we wrote down. But participants also didn't want to take the possibility of further hikes off the table. So that's really what we were thinking. Mr. Chairman, the microphone, sorry. Steve Leisman, CNBC. Happy holidays, Mr. Chairman. Fed Governor Chris Waller said that if inflation continues to fall, then the Fed in the next several months could be cutting interest rates. I wonder if you could comment on whether you agree with Fed Governor Waller on that the Fed would become more restrictive if it didn't cut rates if inflation fell. Thank you, sir. So, of course, I don't comment on any other officials, even those who work at the Fed. But I'll try to answer your question more broadly. So the way we're looking at it is really this. When we started out, right, we said the first question is how fast to move, and we moved very fast. The second question is
really how high to raise the policy rate. And that's really the question that we're still on here. We're very focused on that. As I mentioned, people generally think that we're at or near that, and think it's not likely that we will hike, although they don't take that possibility off the table. So that's, when you get to that question, and that's your answer, there's a naturally it begins to be the next question, which is when it will become appropriate to begin dialing back the amount of policy restraint that's in place. So that's really the next question, and that's what people are thinking about and talking about. And I would just say this: we are seeing strong growth that appears to be moderating. We're seeing a labor market that is coming back into balance by so many measures, and we're seeing inflation making real progress. These are the things we've been wanting to see. We can't know, we still have a ways to go. No one is declaring victory. That would be premature. And we can't be guaranteed of this progress. So we're moving carefully in making that assessment of whether we need to do more or not. That's really the question that we're on. But of course, the other question, the question of when will it become appropriate to begin dialing back the amount of policy restraint in place, that begins to come into view. And is clearly a topic of discussion out in the world, and also a discussion for us at our meeting today. Can you give some color as to the nature of that discussion today? Thank you. Sure. So it comes up in this way today. Everybody wrote down an SEP forecast, so many people mentioned what their rate forecast was. There was no back and forth, no attempt to sort of reach agreement, like this is what I wrote down, this is what I think, that kind of thing. And a preliminary kind of a discussion like that. Not everybody did that, but many people did. And I would say there's a general expectation that this will be a topic for us looking ahead. That's really what happened in today's meeting. I can't do the head count for you in real time, but that's generally what happened today. Let's go to Rachel. Hi, Chair Powell. Rachel Siegel from the Washington Post. Thanks for taking our questions. At this point, can you confidently say that the economy has avoided a recession and isn't heading for one now? And if the answer is no, I'm curious about what you'd still be looking for. Thanks. I think you can say that there's little basis for thinking that the economy is in a recession now. I would say that. I think there's always a probability that there will be a recession in the next year, and it's a meaningful probability no matter what the economy is doing. So it's always a real possibility. The question is it? So it's a possibility here. I have always felt, since the beginning, that there was a possibility because of the unusual situation that the economy could cool off in a way that enabled inflation to come down without the kind of large job losses that have often been associated with high inflation and tightening cycles. So far, that's what we're seeing. That's what many forecasters on and off the committee are seeing. This result is not guaranteed. It is far too early to declare victory. And there are certainly risks. It's certainly possible that the economy will behave in an unexpected way. It has done that repeatedly through in the post-pandemic period. Nonetheless, where we are is we see the things that I mentioned. I'm curious if you're looking back on the past year, you talked about navigating by the stars under cloudy skies. Can you talk about some of the ways in which the economy surprised you most this year, where you thought it would behave in one way and had to pivot to respond? Thanks. So I think forecasters generally, if you go back a year, were very broadly forecasting a recession for this year, for 2023. And not only did that not happen, that includes Fed forecasters and really essentially all forecasters. A very high proportion of forecasters were expecting very weak growth or a recession. Not only did that not happen, we actually had a very strong year. And that was a combination of strong demand, but also real gains on the supply side. So this was the year when labor force participation picked up, where immigration picked up, where the distortions to supply and demand from the pandemic, the shortages and the bottlenecks really began to unwind. So we had significant supply side gains with strong demand, and we got what looks like a 2.5% plus or a little more than that growth year at a time when
potential growth this year might even have been higher than that, just because of the healing on the supply side. So that was a surprise to just about everybody. I think the inflation forecast is roughly what people wrote down a year ago, but in a very different setting. And I would say the labor market, because of the stronger growth, has also been significantly better. If you look back at the SEP from a year ago, there was a significant increase in unemployment. That didn't really happen. We're still at 3.7%. So we've seen strong growth, still a tight labor market, but one that's coming back into balance with support from the supply side, a greater supply of labor. It's that's what we see, and that I think that combination was not anticipated broadly. Howard. Thanks, Howard Schneider with Reuters, and thanks for taking the questions. I wonder if you could give a little more color or detail on what motivates the lower rates next year, whether it's a coincidence, for example, that the spread between PCE inflation, core inflation, and the federal funds rate stays constant over the year. Are you simply calibrating against the fall in prices, in the price level that you're expecting, in the rate of inflation that you're expecting, as opposed to supporting the economy? Nothing quite that mechanical is happening. The SEP really is a bottoms-up, built from the bottom up, right? So I think people are looking at what's happening in the economy, and I think if you look at the big difference from September in the SEP, the expectations for inflation this year, both headline and core, have come down, really significantly in 3 months. That's a big piece of this. At the same time, growth turned out to be very strong in the third quarter, is slowing, we believe, as appropriate. And we've had several labor market reports which suggest, again, significant progress toward greater balance across a broad range of indicators. You're seeing so many of the indicators coming back to normal, not all of them. But so I think that people look at that and they write down basically each individual writes down a forecast and a rate forecast that goes with that forecast. We tabulate them and publish it. And so it isn't, you ask about real rates, I take it, that is something that we're very conscious of and aware of and monitor, and it's certainly a big part of, it's a part of how we think about things, but really it's broader financial conditions that matter, and as you well know, it's so hard to know exactly, what the real rate is or exactly how tight policy is at any given time. So you couldn't follow that like it was a rule and think that you would get the right answer all the time, but it's certainly something that we're focused on. And indeed, if you look at the projections, I think the expectation would be that the real rate is declining as we move forward. It sounds like the discussion over that, if I could follow up, has already kind of begun. I'm wondering, just related to Steve's question, how the tactics of this play out, given the slowing of inflation and the fact that the deeper you get into 2024, the closer you get to a presidential election. Do you want to front load this, in other words? Yeah, no, we don't think about political events. We don't think about politics. We think about what's the right thing to do for the economy. The minute we start thinking about those things, we just can't do that. We have to think, what's the right thing? We'll do the things that we think are right for the economy at the time when we think is the right time. That's what we'll always do. So I mentioned we're moving carefully. One of the things we're moving carefully about is that decision over, that assessment really over whether we've done enough, really. And you see that people are not writing down rate hikes. That's us thinking that we have done enough, but not feeling that really strongly, confidently, and not wanting to take the possibility of a rate hike off the table. Nonetheless, it's not the base case anymore, obviously, as it was 60, 90 days ago. So that's how we're approaching things. And as I mentioned, we wrote down this SEP, and it talks about people have individual assessments of when it will be appropriate to start to dial back on the tight policy we have in place. And that's a discussion we'll be having going forward, but that's another assessment that we're going to make very carefully. So as time goes forward. Nick. Nick Timmeros of the Wall Street Journal. Chair Powell, you've argued over the last year that policy tightening started before you actually lifted off because the market anticipated your moves and tightened on your behalf. The market is now easing policy on your behalf by anticipating a funds rate by next September
that's a full point below the current level with cuts beginning around March. Is this something that you are broadly comfortable with? So this last year has been remarkable for the sort of seesaw thing, back and forth we've had over the course of the year, of markets moving away and moving back and that kind of thing. So, and what I would just say is that we focus on what we have to do and how we need to use our tools to achieve our goals, and that's what we really focus on. And people are going to have different forecasts about the economy, and those are going to show up in market conditions, or they won't, you know. But in any case, we have to do what we think is right. And, you know, in the long run, it's important that financial conditions become aligned or are aligned with what we're trying to accomplish. And in the long run, they will be, of course, because we will do what it takes to get to our goals. And ultimately, that will mean that financial conditions will come along. But in the meantime, there can be back and forth, and you know, I'm just focused on what's the right thing for us to do, and my colleagues are focused on that too. The markets seem to think inflation is coming down credibly. Do you believe we're at the point where inflation is coming down credibly? Listen, I welcome the progress. I think it's really good to see the progress that we're making. I think if you look at the 12-month measure, look at the 6-month measures, you see very low numbers. If you look at 12-month measures, you're still well above 2%. You're actually above 3% on core through November at PCE. That isn't to say I'm not calling into question the progress. It's great. We just need to see more. We need to see continued further progress toward getting back to 2%. That's what we need to see. So it's our job to restore price stability, and that it's one of our two jobs along with maximum employment, and they're equal. So we're very focused on doing that. As I mentioned, we're moving carefully at this point. We're pleased with the progress, but we see the need for further progress. And I think it's fair to say there is a lot of uncertainty about going forward. We've seen the economy move in surprising directions, so we're just going to need to see more further progress. Gina Smilik, New York Times. Thanks for taking our questions. In the SEP from today, growth is notably below potential in 2024. If growth were to surprise us again in the way that it has for years now by being stronger than expected next year, would it still be possible to cut rates? Or put another way, is below trend growth necessary to cut rates, or would continued progress on inflation alone be sufficient? So we'll look at the totality of the data. Growth is one thing. So is inflation, so is labor market data. So we look at the total, as we make decisions about policy changes going forward, we're looking at all those things, and particularly about as they affect the outlook. It's ultimately all about the outlook and the balance of risks as well. So that's what we'd be looking for. If we have stronger growth, that'll be good for people. That'll be good for the labor market. It might actually mean that it takes a little longer to get inflation down to 2%. We will get it down to 2%. But if we see stronger growth, we will set policy according to what we actually see, and so that's how I would answer. I guess the question I'm asking, if you don't mind a quick follow-up, I guess the question I'm asking is above trend growth itself a problem? It's only a problem it's not itself a problem. It's only a problem insofar as it makes it more difficult for us to achieve our goals. And if you have growth that's robust, what that will mean is probably will keep the labor market very strong. It probably will place some upward pressure on inflation. That could mean that it takes longer to get to 2% inflation. That could mean we need to keep rates higher for longer. It could even mean ultimately that we would need to hike again. It just is. It's the way our policy works. Go to Neil. Hi, Chair Powell. Neil Irwin with Axios. How do you interpret the state of the labor market right now? And in particular, you've referred even today to evidence that it's coming into better balance. What would you need to see to conclude that it has reached that balance? So on the better balance side, just a lot of things. It's you see job growth still strong, but moving back down to more sustainable levels given population growth and labor force participation. The things that are not quite
but let me go on with that list. You know, claims are low. If you look at surveys of businesses, they're sort of the era of this frantic labor shortage are behind us, and they're seeing a shortage of labor is being significantly alleviated. If you look at shortages of workers, whereas they thought job availability was the highest it had ever been or close to it, that's now down to more normal levels by so many measures: participation, unemployment, so many measures, the unemployment, job openings, quits, all of those things. So wages are still running a bit above what would be consistent with 2% inflation over a long period of time. They've been gradually cooling off, but if wages are running around 4%, that's still a bit above, I would say. And I guess there are just a couple of other, the unemployment rate is very, very low. And these are, but I would just say overall, the development of the labor market has been very positive. It's been a good time for workers to find jobs and get solid wage increases. Claire? Jones, Financial Times. You know, I'd say the mood among economists at the moment seems to be one of cautious optimism, which is somewhat corroborated by your forecast, by this sense that we are going to have a soft landing. Yeah, when we hear from the general public, there's a lot of discord about economic conditions. What do you think explains this disconnect, and does it matter for policymakers? It may be. A common theme is that while inflation is coming down, and that's very good news, the price level is not coming down. Prices of some goods and services are coming down, but overall, in the aggregate, the price level is not good. So people are still living with high prices, and that is something that people don't like. And you know, what will happen with that is wages are now, real wages are now positive, so that wages are now moving up more than inflation as inflation comes down. And so that might help improve the mood of people. But we see those public opinion surveys. The thing that we can do is to do our jobs, which is to use our tools to foster price stability, which has such great benefits over such long periods of time, and which is the thing that really enables us to work for and achieve an extended period of high employment, which is so beneficial for, you know, families and companies around the country. Victoria? Hi, Victoria Guido with Politico. I wanted to ask, you know, on the flip side of if things start to deteriorate rapidly, if we do fall into a recession, if we do start to see unemployment rise at sort of the levels of inflation that we're seeing now, how would you all think about that in terms of rate cuts? Would that be a sign that you've done your job demand-wise? Sorry, if the economy looks like it's starting to fall into recession, if the jobless rate starts to rise? That's not something we're hoping to see. Obviously, we're hoping to see something very different, which is continuation of what we have seen, which is the labor market coming into better balance without a significant increase in unemployment, inflation coming down without a significant increase in unemployment, and growth moderating without a significant increase in unemployment. That's what we're trying very much to achieve, and not something we're looking to see. But would you take that as a signal that you should cut rates? Obviously, what we'll do is we'll look at the totality of the data, as I've mentioned a couple of times, and certainly the labor data would be important in that. And you know, if you can describe a situation like that where if there were the beginning of a recession or something like that, then yes, that would certainly weigh heavily in that decision. Michael McKee from Bloomberg Television and Radio. Mr. Chairman, you were, by your own admission, behind the curve in starting to raise rates to fight inflation. And you said earlier, again, the full effects of our tightening cycle have not yet been felt. How will you decide when to cut rates, and how will you ensure you're not behind the curve there? So we're aware of the risk that we would hang on too long
You know, we know that that's a risk, and we're very focused on not making that mistake. And we do regard the two, you know, we've come back into a better balance between the risk of overdoing it and the risk of underdoing it. Not only that, we were able to focus hard on the price stability mandate, and we're getting back to the point where, which is what you do when you're very far from one of them, one of the two mandates. You're getting now back to the point where both mandates are important, and they're more in balance too. So I think we'll be very much keeping that in mind as we make policy going forward. And the things we'll be looking at, I've already described. You know, we're obviously looking hard at what's happening with demand. And what we see the same thing other people see, which is a strong economy, which really put up quite a performance in 2023. We see good evidence and good reason to believe that growth will come in lower next year. And you see what the forecasts are. I think the median growth, median participant wrote down 1.4% growth, but you know, we'll have to see. It's very hard to predict. We'll also be looking to see progress on inflation and you know, the labor market remaining strong, but ideally without seeing the kind of large increase in unemployment that happens sometimes. When you begin the cutting cycle, will it be essentially run the same way you do it now with raising rates, where you basically do trial and error cut and see what happens, or will you tie it to some particular measure of progress? We haven't typically tried to articulate, with one exception, really specific target levels, which was, some of you will remember the thresholds that we used in, I guess, 2013. The answer is, these are things that we haven't, you know, really worked out yet. We're sort of just at the beginning of that discussion. Thank you, Mr. Chairman. Edward Lawrence of Fox Business. So if the Fed cuts rates, as the dot plot is showing, about 75 basis points, does that signal or that there's a belief of weakness next year in the economy? It wouldn't, if that were, first of all, let me just say, that isn't a plan. That's just accumulating what people wrote down. So that's not something, you know this, but allow me to say it again. We don't debate or discuss what the right, you know, whose SEP is right. We just say what they are, and we tabulate them and publish them. So it's, you know, it's important for people to know that. But it wouldn't need to be a sign of, it could just be a sign that the economy is normalizing and doesn't need the tight policy. It depends on, the economy can evolve in many different ways, right? So, but it could be more what I just described. And you focused on core inflation. We've heard from in other meetings. How sticky is core inflation right now? Well, that's what we're finding out, and we've seen real progress in core inflation. It has been sticky, and famously, the service sector is thought to be stickier. But we've actually seen reasonable progress in non-housing services, which was the area where you would expect to see less progress. We are seeing some progress there, though. In fact, all three of the categories of core are now contributing. Goods, housing services, non-housing services, they're all contributing at different levels, you know, meeting by meeting, or rather report by report. So, yeah. Okay, let's go to Katerina. Katerina Saraiva, Bloomberg News. Thanks for taking our questions. I just wanted to ask a little bit about, you know, we had some pretty positive data this morning and yesterday. I'm assuming those were not incorporated into the forecasts we see today. But I just wanted to ask, you know, how that kind of adds to your thinking, you know, on the inflation outlook. Right. So we got CPI the morning of the first day, and we got PPI the next day, which informs the translation into PCE. So it's very, very late in the game, you know. But nonetheless, participants are allowed to, encouraged to update their SEP forecasts until probably mid-morning today. After that, so staff has to accumulate all of that and create the documents that you see. So until about mid-morning, a little maybe late morning, it's okay to update. And I believe some people did update their forecasts based on what we saw today. Okay. And do you see, I mean, how are you, when you think about, you know, starting to think about the rate cuts next year or whenever they come, how do you think about
the economy we're in now, kind of post-pandemic? Do you think that there's been significant structural shifts, and is that going to change how you look at a rate cut path? The question of whether there have been fundamental structural shifts is a really hard to know the answer, and a very interesting one right now. The one that would affect, one that comes to mind, though, is just the question of where the neutral rate of interest is. And so, for example, if it's risen, and I'm not saying that it has, but if it were to have risen, that would mean that interest rates would need to be a little bit higher to convey the same level of restriction. The thing is, we're not really going to know that. You know, people will be writing papers about that 10 years from now and still fighting about it. So it's just that it's going to be uncertain. So we're going to be making policy in this, you know, difficult, uncertain, really unprecedented environment. Someone once said that you know the natural rate of interest by its works, and that's really right. But that's very difficult because policy operates with a lag. So it's one of the reasons why we slowed down this year. We started slowing down at this meeting last year, reducing the pace at which we were adding restriction. And over the course of this year, we really slowed down a lot to give those lags time to work. In terms of demand, has demand shifted more away from services into goods? You can make a case for that the shift back into services has not been complete, and it doesn't look like it's ongoing, but I don't know if that's right. Maybe people just bought so much stuff that they temporarily don't want any more stuff. They haven't got any place to put it. Let's go to Jennifer. Thank you, Chair Powell. Jennifer Schonberger with Yahoo Finance. You said back in July that you needed to start cutting rates before getting to 2% inflation. As you mentioned, PCE inflation is now running at 3.5% on core. On a 6-month annual basis, core PCE is running at 2.5%. Though when you look at super core and shelter, they are, of course, stickier. So in looking at the different components of the data, how much closer do you have to get to 2% before you consider cutting rates? I mean, the reason you wouldn't wait to get to 2% to cut rates is that policy would be too late. I mean, you'd want to be reducing restriction on the economy well before 2%, because before you get to 2%, so you don't overshoot. If we think of restrictive policy as weighing on economic activity, you know, it takes a while for policy to get into the economy, affect economic activity, and affect inflation. So I can't give you a precise answer, but if you look at what's in the SEP, and you know, I think you'll see a reasonable estimate of the time lags and things like that it would take. Do you think below 3% would be reasonable? I wouldn't want to identify any one precise point, because I would be able to look back then and probably find out that it turned out not to be right. But we'll be looking at it and looking at the broad collection of factors. Hi, Chair Powell, Jean Young with Market News. Wanted to go back to the stickiness of inflation question. Over the past couple of years, a lot of central bankers have talked about the more difficult last mile of getting inflation back down to 2%. Yet it's also been surprising how fast inflation has come down this year. I'm curious, do you think something has changed in our understanding of inflation? Or do you subscribe to this notion still, or is it something different about the U.S. economy? Thank you. I think this, you know, we felt since the beginning that it would be a combination of two factors. The first factor is just the unwinding of what happened in the pandemic, the distortions to supply and demand. And the second thing would be our policy, which was weighing on aggregate demand and actually making it easier for the supply side to recover because of lower demand. We thought those two things were going to be necessary. Sorry, say the last part of your question again. If there was something different about the U.S. economy. Yeah, so it's not that, it may or may not be about the U.S. economy being different. I think that this inflation was not the classic demand overload, pot boiling over kind of inflation that we think about. It was a combination of very strong demand, without question, and unusual supply side restrictions, both on the goods side but also on the labor side, because we had a participation shock.
So this is just very unusual. And, you know, we had the view, my colleagues and I broadly had the view that we could get a lot of, you know, you had essentially a vertical supply curve because you ran into the limits of capacity at very low levels because there weren't workers and because people couldn't, the supply chains were all broken. So we had the view that you could come straight down that vertical supply curve to the extent demand lowered, reduced, and, you know, something like that has happened. It happened so far. The question is, you know, once that part of it runs out, and we think it has a ways to run. We definitely think that the sort of supply chain and shortages side has some ways to run. Does labor force participation have much more to run? It might. Immigration could help, but it may be that at some point you will run out of supply side help, and then it gets down to demand and it gets harder. That's very possible. But to say with certainty that the last mile is going to be different, I'd be reluctant to, you know, to suggest that we have any certainty around that. We just don't know. I mean, inflation keeps coming down, the labor market keeps getting back into balance, and you know, it's so far so good. Although we kind of assume that it will get harder from here, but so far it hasn't. Okay, we'll go to Megan for the last question. Hi, Chair Powell. Thanks for taking our questions. Megan Casella with Barron's. I want to ask about the balance sheet, given the Fed's focus now on proceeding carefully and considering rate cuts. And can you talk us through what the latest thinking is, and has there been any consideration of altering the pace of quantitative tightening at all? We're not talking about altering the pace of QT right now, just to get that out of the way. So balance sheet seems to be working pretty much as expected. What we've been seeing is, you know, that we're allowing runoff each month. That's adding up. I think we're close to 1.2 trillion now. That's showing up. The reverse repo facility has been coming down quickly, and reserves have been either moving up or, as a result, or holding steady. At a certain point, you know, there won't be any more to come out of, or there'll be a level where the reverse repo facility levels out, and at that point, reserves will start to come down. We still have, you know, that we intend to reduce our securities holders until we judge that the quantity of reserve balances has reached a level somewhat above that consistent with ample reserves. And we also intend to slow and then stop the decline in size of the balance sheet when reserve balances are somewhat above the level judged to be consistent with ample reserves. We're not at those levels. With reserves close to $3.5 trillion. We don't think we're at those reserves. There isn't a lot of evidence of that. We're watching it carefully, and, you know, so far it's working pretty much as expected, we think. Adjusting that thinking at all by the time you're considering or moving forward with rate cuts? Is that time to rethink, or are you still going to follow that thinking? So I think they're on independent tracks. So you're asking, though, the question, I guess you're implying the question of can you continue with QT at such time, QT, which is a tightening action, at such time as policy is still tight? And the answer is it depends on the reason. You know, if you're cutting rates because you're going back to normal, that's one thing. If you're cutting them because the economy is really weak, so you can imagine you have to know what the reason is to know whether it would be appropriate to do those two things at the same time. Thank you. Thanks very much. Okej. Nu ska vi se. Så vi kommer till liv igen. Man får verkligen träna sitt fokus när man sitter här så länge. Okej, då ska vi se. Så ska vi se. Okej. Vi kikar lite vad de stora CNBC Rate Steady. Det är alltid intressant att se vad de stora medierna, vad för narrativ de väljer efter de här talen. Så CNBC's Whole Trade Steady indicate 3 cuts coming in 2024. Så det är väl ganska likt det som marknaden har trott.
3 cuts under 2024, skriver Bloomberg något intressant. Fed doesn't want to take more rate hikes off the table. Så Bloomberg vill ändå välja att gå lite åt det mer negativa hållet ändå. För de väljer ändå att Powell says Fed doesn't want to take more rate hikes off the table. Det är det de väljer. Hålla ut här. Okej. Och vi ser marknaden trycker på uppåt. Som jag ser folk skriver. Jag är inte helt övertygad om att den här uppgången är helt okej. Eller helt okej, vad säger jag? Betrodd. Men vi säger i alla fall att vi går upp 1% på det här nu. Vi får se hur vi stänger idag. Det är många gånger vi har haft Powell och att vi går upp 1, 2, 3. Jag har sett att vi går upp 2,5% på Powell och sen stänger minus. Så vi får se vad som händer. Jag personligen, som jag pratade om innan, ligger short i både Nasdaq och OMX, men inga större positioner. Mindre shorts mot hedge mot andra långa positioner och liknande, och de är minus nu, men jag känner ändå att jag är ganska bekväm med dem för tillfället. Faktiskt nu, speciellt nu när Nasdaq är uppe och nosar uppe vid sina all time highs, strax under här vid 16,6, så vi får se hur vi stänger idag, men overall Powell, de hade mediansynen på 4,6% i nästa år, runt det som man tidigare hade trott, inget jättechockerande där. Någonting som jag dock stör mig på väldigt mycket i de här talen, och det är liksom, man säger att inflationen går ner och det är bättre för ekonomin, men varenda privatperson jag känner i hela världen har det tuffare i princip. Och kollar man i affärer så är alla priserna höga, går man till ICA så är allting 50, 60, 70% högre fortfarande, och alla de här företagen gör rekordvinster och har aldrig gått bättre. Och det visar ju bara att de här företagen bara puttar ner de tuffa priserna för tillfället, bara puttar ner dem på vanliga personer och trycker in det så att men folk har mindre pengar över helt enkelt, för att man måste köpa mat och liknande. Så att jag tycker någonstans man måste toucha på det på högre nivåer. Det är inte min sak att ta, men jag tycker ändå på något sätt att det blir fel när de här stora bolagen som ICA och liknande bara kan höja alla priser och gör rekordvinster. De har aldrig gått med vinst än vad de har gjort och liknande, när de flesta privatpersoner har det extremt tufft. Så det är någon mismatch där, men det är ju mer en etisk fråga att prata om i framtiden. Men det gör mig lite illa med när jag hör dem. Jag gjorde lite grimas kanske när de säger det, men visst, jag är för kapitalism och liksom pengar och allting sånt här, men någonstans måste det väl ändå finnas någon måtta när det kommer till saker som krävs för att överleva, som mat och allt sånt här. Men det är ju med en etisk fråga. Men det är ju, det är en helt annan sak, men det är skit om man ska säga det så faktiskt. Det är lite så. Men från Powell, jag tycker ändå att det var en ganska balanserad Powell. Han pratar både negativt och positivt. Han säger att det kommer vara lite tuffare framöver. Vi har haft det väldigt lätt här nu. Inflationen har gått fint neråt. Men härifrån kommer det förmodligen bli tuffare. Men vi har inte börjat se det än. Så vi får se framtiden faktiskt. Jag tror ändå att vi sett någon form av topp här nu lite snart för att dippa lite. Väldigt overextension i det mesta. Men det ska bli intressant att se hur vi stänger idag. Men jag tänkte så här, det var många frågor idag. Så jag tänkte vi kan kolla på runt 10 tillgångar till. Runt 10 stycken till. Sedan avrundar vi för kvällen. Så är det någon aktie eller någonting, eller någon fråga, så vi kör ungefär en kvart, 20 minuter till. Sedan så avrundar vi för idag helt enkelt. Så oljan, vi kan ta en kik på oljan. Oljan hade ju faktiskt en stor nyhet idag som jag skickade ut i morse. Det var ju det här var ju väldigt stor nyhet från COP28, nations reach first ever deal to move away from fossil fuels. First time fossil fuels have made it to the global climate deal, steps needed to turn agreement into tangible actions. Så vi såg faktiskt för första gången idag där man pratar om en global klimatdeal i Dubai med alla shejker och liknande, att man ska gå ifrån fossila bränslen. Och det är många som tänker att det kommer de här aldrig vilja, men
alltså solen som de har där, värmen, solpaneler, solceller. Det finns väldigt, väldigt gott om utrymme för dem att men fortsätta sälja energi och liknande som de alltid har gjort, men gå över till andra typer av produkter. Men såklart de vill ha sina fossila bränslen och det kommer ta lång tid. Men en stor nyhet för oljan idag faktiskt. Stor nyhet. Och så kollar vi på oljan så såg vi att den började om väldigt, väldigt negativt. Och vi har faktiskt sett en del uppgång nu. Jag pratar om den här zonen för ganska intressant stöd. Och vi har en väldigt, väldigt fin stöd så här nere i oljan faktiskt. Väldigt, väldigt starkt. Den har hållit många gånger. Så länge vi håller oss ovanför den här nivån så skulle jag ändå säga att det ser ganska intressant ut för uppsidan i oljan. Men om vi skulle bryta under de här låsen här, kommer ner mot 70 nivån och under 70, då skulle jag vara allt mer bearish att den kommer vilja jobba sig ner mot de här låsen här runt 64-65 igen. Kortsiktigt på oljan, håll koll på den här stödzonen här, vi är precis i toppen av den nu. Vi kan faktiskt flytta upp den lite för att göra den lite mer balanserad. Intressant stödzon här att hålla koll på oljan faktiskt. Så kanske det blir intressant att hålla koll på. Guldet kollar vi på innan, men vi kan kolla silver. Och vi reagerar ju väldigt, väldigt starkt, både guld och silver på dagens Powell. Vilket är intressant faktiskt, men det är väl för att core CPI är lite mer sticky. Men jag skulle ändå spontant inte sett de här stora rörelserna. Men silver, vi hade ju en väldigt, väldigt fin trendlinje här som vi kollade på. Väldigt, väldigt fin trendlinje och vi studsar uppåt på den nu. Och vi har ett motstånd här som är ganska tufft i silver. Vi är 23,8 ungefär. Vi har studsat många gånger vid den här nivån tidigare. Och vi har 20 med också där. Men kan vi stänga ovanför den här nivån här, ja men då borde vi nog kunna röra oss minst upp till 24,4 igen. Så håll koll på motståndet här i silver. Jag är inte helt övertygad att det kommer att rusa än. Det finns en del motstånd här att hålla koll på. Men kan du jobba sig ovanför den här nivån här, ja men då sticker vi nu på ganska fint upp mot i alla fall 24,4. Så hade jag ändå haft utkik på i guldet. Tesla. Och kommer Tesla ut nu, det måste vi nästan göra. Nej, det gör vi fan inte. Tesla faller tillbaka lite till mig. Jag trodde fan, jag har ju spanat på ett utbrott i Tesla för en long trade ett tag här nu, men vi fick inte utbrottet. Vi fick inte utbrottet i Tesla. Och det är väldigt sällan vi ser att Tesla inte hänger med Nasdaq och resterande av tech. Så det är ändå lite oroväckande faktiskt. Alltså just för Tesla kortsiktigt, att vi kanske ska falla lite. Så länge vi är i den här channeln, som jag alltid säger, så ligger sannolikheten att vi ska neråt. Men fortsätter fortfarande blicka väldigt, väldigt intressant här i Tesla, för att kan den bryta taket på den här channeln, då har vi väldigt fina uppsidor, speciellt ända upp mot 20% som är ett bull case. Men här inne nu, fortsatt lite neutral / bearish, men kan vi bryta ut, då gillar det väldigt mycket. JM, låt oss kika JM. Det var länge sedan jag var inne i JM-grafen. Och samma här, vi ser många av de här större svenska industribolagen ser ungefär exakt likadana ut som OMX. Vi har gjort en fina återhämtningar nu, vi har gått upp, vad är det här, nästan 40% JM från oktober, ja, strax över 40%. Väldigt, väldigt starkt. Vi har en del lite tidiga toppar där att hålla koll på. Vi ser att 200 dagars moving average här blir ganska intressant motstånd för tillfället. Vi kan se att sist vi touchade här så hände exakt samma sak. Vi kom upp till 200 med, vi föll neråt. Precis samma sak här, precis under vi föll neråt. Så den verkar ändå kunna respektera den ganska bra. Vi ser att den gillar att studsa runt den här gula linjen. Så respekterar ändå den ganska bra, så jag skulle ändå säga att håll koll lite på nedsida här för JM kortsiktigt. Vi kommer ha lite stöd runt den här nivån, men en hälsosam dipp skulle jag säga var ner mot 140. Sen kan man hålla koll på stöd där. Båda de två nivåerna kan vara intressant att hålla koll på för lite studs uppåt faktiskt. Så jag skulle nog vara lite bearish kortsiktigt, men håll koll på stöden här neråt. Och Crunchfish, ja jag såg att du skrev den innan, så vi får in den nu. Ett Malmöföretag, det är väldigt sällan vi ser företag från Malmö som är
börsnoterade, så det kan ju vara lite roligt. Men det är ju en aktie som har pump and dumpats någonting brutalt de senaste åren. Alltså det är, alltså bara det här mönstret här liksom. Det är så sjukt, alltså att det inte är någonting som har liksom anmälts här liksom, eller någonting. Upp 250%, ner 90%. Vi går upp 1000% nästan, för att sedan falla 70%. Och så har vi hållit på så här nu hela tiden. Och den här är ju, på grund av detta så är den väldigt svårberäknelig, för den gör positiva signaler för att sedan sälja av under flera månader, nästan även år kan det ta. Den här nedgången här till exempel pågick över ett år. Så crunchfish är väl någonting som jag personligen tycker är ganska svåranalyserad. För man måste ändå kolla på aktier. All teknisk analys funkar inte för alla aktier. För det blir fake outs och pump and dumps och liknande, speciellt i de här mindre. Och om jag skulle säga någonting så skulle jag väl säga att vi har ett ganska intressant motstånd här vid 13 att hålla koll på. Stort gap här. Så fortsätter röra sig lite uppåt här igen mot 9-10 igen. Ja, men då tar det nu target på stäng upp här mot 13 nivån. Det är väl det enda jag hade kunnat säga där. Annars är crunchfish en väldigt svår aktie för just att analysera på grund av detta. Evo kollade vi på innan, så kan du bara spåra tillbaka till sen. Avgo har vi inte kollat på, och brutal uppgång i Avgo faktiskt. Vi har ju haft en väldigt fin, jag tror vi pratade om denna förra onsdagen, tror jag. Då pratade vi om kommer inte riktigt ihåg vad vi pratade om då faktiskt. Men vi hade motstånd vid den här nivån, den bryter över där nu. Den är uppe på all time highs, och det är inte så jättemycket jag kan säga här rent tekniskt. Vi är uppe på all time highs, vi har inga tidiga motstånd att gå på, så jag kan inte säga någonting där. Så det är inte så jättemycket jag kan säga om Broadcom. Den är på en ganska fin uptrend här. Vi ser, fortsätter på väldigt fint. Så det finns inte jättemycket jag kan säga här. Jag tycker det ser ut som en fin uptrend. Det ser ut som att man kommer vilja fortsätta på uppåt i den här stilen. Och nej, det är nog allt jag kan säga där. Vi är uppe vid all time highs, så då är det faktiskt väldigt svårt att säga någonting med någon vidare säkerhet. Volvo B. Låt oss gå in på Volvo. Jävlar. Så. Väldigt fint. Och det har vi pratat om Volvo de senaste veckorna. Sen vi bröt över. Ja, men här har vi pratat om att när vi tar oss upp i den här channeln här igen, ja, men då kommer vi bara fortsätta mata upp i den här kanalen. Vi har en väldigt tydlig channel i Volvo. Den har hållit väldigt länge. Väldigt länge. Och den är uppe i den igen. Jag tror faktiskt vi bara kommer fortsätta uppåt i Volvo. Jag tycker det ser fint ut. Kortsiktigt. Så jag har inga tidiga nivåer här, det har vi inte. Nej. Kortsiktigt skulle jag väl ändå säga, håll koll på att det kanske kan bli lite tufft här nu. Vi har haft en fin uppgång och dippar ner lite. Men på längre sikt, månaders sikt, pratade jag om sist också. Jag tror bara Volvo kommer fortsätta uppåt här. Jag tycker det ser positivt ut. Men skulle nu förvänta mig kanske en dipp neråt nu här igen mot 244-240. Ser ganska hälsosamt ut faktiskt. Så ja. Swing trading eller day trading, om du syftar på vad jag föredrar mest, så är det ju 110% swing trading. De som säger att de gillar day trading mer än swing trading tror jag inte på. Jag tror inte de har tradat tillräckligt länge. För att swing trading är mycket mindre stress. Du behöver inte spendera lika mycket tid. Du kan ligga i positionerna längre. Du behöver inte ta lika många trades och så vidare. Så daytrading är kul och det finns mycket möjligheter att daytrada. Men skulle jag bara få välja en av dem, så är det klockrent swing trading. Och det tror jag de flesta skulle sagt som har tradat under en längre tid. Vad tycker du om utdelningsaktier? Utdelningsaktier är bra om man gillar den typen av investering. Personligen för mig så är det inte någonting som jag fokuserar jättemycket på i min långsiktiga investering. Och det är främst för att jag tycker det är tråkigt. Jag tycker det är roligt att läsa på om med techbolag eller olika typer av bolag och fördjupa mig i dem. Och kan det här vara något spännande och liknande. Det behöver inte alltid vara något nytt jättekult. Det kan bara vara en annan sektor. Men just att gå ut på utdelningsaktier där den går upp
3, 5, 6, 7, 8% om året, 10% om året och den delar ut 3-5% i direktavkastning. Det är bra avkastning, absolut. Om man bara vill ha det säkert och stabilt och skydda sina pengar så är det bra. Men jag personligen är någon som gillar att ta större risker och satsa på lite mer uppsidor, lite mer roliga grejer. Så utdelningsaktier fungerar sjukt bra för de som vill ha lägre risk men lite mer garanterad avkastning. Men för min del så är det ingenting som jag satsar på i min egna investering. Gasen, nätgas, vi kan kolla på nätgas, den följer faktiskt en del här nu. Fallet en hel del. Vi ska se här. Då ska vi se här. Gasen här, det finns nog inte jättemycket intressant här. Vi hade lite stöd här som vi gick igenom. Nu är vi lite mitt emellan. Så det enda jag kan säga är att vi har en del stöd här nere runt de här låsen att hålla koll på. Så håll koll på de låsen där kan det bli ett studs. Men utan det så finns inget jätteintressant här i min syn. Eka kör endast daytrading. Det är nog bland de enda jag har hört då som bara har valt att köra daytrading. Hans psyke måste verkligen vara på 100% 10 topp. För daytrading är generellt mer stressigt och det är det. Och vissa kanske trivs i den mer stressiga miljön. För det är mer stressigt att daytrada, följa det tick för tick. Men absolut, jag ska inte säga att det är omöjligt, men jag skulle nog säga att en stor majoritet i alla fall skulle föredra swing trading över daytrading. Men det finns absolut undantag som faktiskt gillar den här intensiteten med liksom, det händer saker hela tiden och verkligen gillar den kicken. Så skulle jag inte säga absolut, det finns folk som gillar daytrading mer, men jag skulle nog ändå säga att majoriteten skulle gilla swing trading mer. Swing trading så brukar man väl kolla, det är generellt dagar, veckor, dagar, man går även ner i timmar. Det är väl det man gör på swing trading. Man kan gå ner i minuter också, för om man vill hitta entries och specifika nivåer, om man vill optimera. Men när man gör analyser för swing trade så brukar det vara runt daily syn där man brukar köra den. Sen har alla alltid olika strategier. Vissa gillar att gå ner i 1 timme, vissa går ner i 4 timmar. Men jag skulle inte säga att det är ganska universellt att runt daily timeframe är väl där de flesta kör runt sin swing trade analyser. Då ska vi se. Nu ska vi se. Jag kommer ta några frågor till. Senare så måste jag avbryta. För att det är dags. Vi tar några frågor till här. Jag pratade om euro före Fed. Det var någon gång i början. Så ganska tidigt. Mendus. Vi kan kika på Mendus. Jag vet inte vad Mendus är ens. Men låt oss kika på Mendus. Jag ska få min volymbars. Omsätter vi i snitt. Jag skulle väl nog säga att den här omsätter för lite aktier, för jag skulle tycka det är intressant att trada. Vad omsätter vi? 800 000. Vad omsätter vi idag? Vad omsätter... det är väl på gränsen till för låg volym. Fast den här grafen ser inte alls särskilt rolig ut heller för den delen. Det känns bara som den blöder. Nej, jag ser inget intressant i den här grafen överhuvudtaget alls. Astra, sen Hansa, jag har faktiskt sett att skriva Hansa, vi ska kolla Hansa. Hansa. Oj. Så Hansa. Lite lustig graf. Swoop. Och sen rakt ner här. En stor dump, förmodligen på någon större nyhet. 11% neråt. Spontant så är det väl ganska bearish, kortsiktigt. Jag skulle vilja säga, jag har koll på den här. Runt 80 har vi en del stöd.
som kan vara värt att hålla koll på. Jag vet inte varför den föll 11% här på extremt hög volym. Det är absolut någonting som jag hade velat veta varför det hände. Om det är något stort som kanske kommer fortsätta sänka bolaget. Så det är nog absolut det som jag hade velat kolla på först. Varför gick vi ner 11% på den här stora stapeln? Det är väl ganska aktuellt. Men rent tradingmässigt så har vi stöd här runt 80-nivån som kan vara värt att hålla utkik på. Vad kör du för hävstång för swingtrade? Om jag swingtradar så brukar det bara vara ganska låg hävstång. 2-5, det är väl det som jag skulle ha i swingtrades. Kan det hända att jag ibland går upp till 10 och liknande? Absolut kan det hända. Men de högre hävstångarna brukar jag bara använda vid daytrading. Om vi pratar med 10 och 20. Det brukar oftast bara vara daytrading. Det är inget jag gillar ligga över natten. För om det händer någonting stort och vi går upp 1% helt plötsligt, eller vi faller 1-2% för att något har blivit bombat eller liknande, då kan man spränga positionen så snabbt. Så att ligga över natten med 15x, 20x är absolut ingenting som jag gillar att göra. För man vet aldrig, helt plötsligt kanske Israel bombar någonting, eller Palestina, eller vad som helst, vilken konflikt som helst, och vi gappar 3% neråt. Ligger du i 15x hävstång då, så kommer du spränga den positionen så snabbt. Så om jag swingar så brukar jag försöka ligga med någonstans med 2-5, 2-6. Försöka i alla fall. Eller försöka, det är där jag idealt ligger. Ska vi se, någonting. Nu tradar man nedgång via Avanza utan bear. Mini futures, turbos är absolut de två bästa produkterna. Mini futures, turbos. Sen alltså kan man shorta aktier rakt av, men då måste man göra det på ett aktiefondkonto. Och då kan man shorta aktier rakt av. Man måste även kontakta Avanza så att de öppnar upp det till en. Men då ska man också veta att man åker på 30% vinstbeskattning och man måste deklarera manuellt. Så ofta så brukar jag personligen försöka hitta mini futures eller turbos i första hand. Annars får man gå in i ett aktiefondkonto om man vill hålla på med det. Så. Har vi någon mer här nu? AstraZeneca sa jag ju, så den tar vi upp också. Sen är det den sista aktien vi kollar på. Det är den sista aktien vi kollar på. Sen kan vi ta någon fråga bara. Jag kollar inte på mer sedan. Vi kan köra lite Q&A efteråt här sen, men för det tekniska så räcker det efter. Vad är Astra? Kom on, där. Vi reagerar väldigt fint vid stödnivån här. Pratade om den här stödnivån, vad var det, 3 veckor nu? Jag tror 3 veckor sedan. Väldigt, väldigt fin stödnivå här i Astra som vi studsar på. Och jag tycker väl ändå det ser potentiellt ut att Astra vill fortsätta återhämtas uppåt här nu. Vi har fallit en hel del. Vi har lite motstånd här vid 1360. Men kan vi säga att den går upp och stänger ovanför den här nivån, så tror jag absolut vi kan jobba oss mot här vid 1390, potentiellt även mot 1400. Men då är det att vi ska stänga ovanför de här topparna här. Då ser det absolut ut lite bättre ut att den vill fortsätta squeeza på uppåt. Det fanns ett väldigt bra stöd här nere som den studsar precis ovanpå. Helt enkelt. Så ja, skulle ändå säga håll koll på, om den bryter över här så kan man absolut trycka på lite uppåt. Men vi kan köra lite Q&A, det är många som har frågor, det är en del folk inne. Så jag tar bort grafen nu, vi kan styra upp mig lite. Så kan vi ju faktiskt köra lite Q&A. Jag har frågor här faktiskt. Så det var en del frågor. Så vad var skillnaden mellan bear och mini? Så bear-certifikat har en urholkningseffekt. Man vill inte swinga bear-certifikat för länge, för de förlorar värde för varje dag. Så bear-certifikat, bull och bear-certifikat är främst riktat för daytrading. Och de är skapta för att lura dig på pengar om du håller dem över nätterna. Och så därför är det bättre, om man ska swinga den typen av produkter, så är det mini futures och turbos som är det mest intressanta. Och jag personligen försöker bara alltid hitta mini futures och turbos. För ibland kan det vara så att jag tar en position som är menad som en daytrade, men jag känner att nej, men det här,
går bra, vi bryter förbi motstånd som jag trodde vi skulle vända vid. Så jag vill nu hålla den här över natten, kanske några dagar. Då är det skönt att inte behöva sälja en bull eller bear position för att köpa en mini future, utan att man bara kan ligga kvar i sin position. Så jag försöker alltid bara köpa minis och turbos. Men ibland kanske det inte finns, då kan man absolut använda bull och bear. Men annars så brukar jag alltid försöka använda mig av minis och turbos. Exempel på några mini futures till OMX. Det finns hundratals på Avanza och Nordnet, så det är bara gå in. Allt handlar om vilken hävstång du vill ha och sen hålla koll på avgifterna. Men det som är viktigt när man handlar med certifikat och mini futures och turbos, det är ju just att man håller koll på avgifterna och liknande. Mini futures, turbos, certifikat, det finns en del avgifter, så man måste hålla koll på dem och spreada och liknande. Så det är viktigt att hålla koll på när man handlar om produkterna, och använd inte för mycket hävstång. Ni kommer se folk på sociala medier som kör 20-15x hävstång och gör pengar, men de visar inte när de förlorar pengar. De kommer spränga sina konton förmodligen förr eller senare. Så visst, man kan använda de här stora hävstängerna, men var väldigt, väldigt försiktig då det är väldigt, väldigt stor risk med det, och man ska vara väldigt, väldigt försiktig med hävstång, för det kan gå mycket, mycket snabbt. Så var försiktig när det kommer till hävstångsprodukter. Vad var vi nu? Din favoritstrategi, din favoritindikator, timeframe. Favoritstrategi, det är strategi som jag själv har byggt upp under åren. Jag har hållit på med detta nu i 6-7 år ungefär. Så jag har byggt upp under tid saker som jag gillar, ibland lägga till saker, ibland ta bort saker, och helt enkelt optimera min egen strategi hela tiden. Jag tror aldrig det finns någon universell strategi som alltid fungerar, utan det är att man uppdaterar med nya saker som kommer ut, nya saker, vissa gamla saker som fungerar förr kan inte fungera lika bra längre. Så jag har en egen strategi som jag har byggt upp. Favorit timeframe, daily är absolut den bästa nivåerna någonsin. Så mycket på daily syn där jag hänger, men som sagt är det daytrading som är nere i minuter och liknande. Bear har liten avgift, min och turbos Avanzas produkter är gratis. Nej, de är inte gratis. De är gratis vad gäller courtage, så när du köper och säljer för över 1000 kronor så betalar du inget courtage, men det finns fortfarande en spread som en avgift. Det finns även avgifter att hålla över nätterna, så det är inte gratis. De försöker få det som courtagefritt över 1000 kronor. Precis, courtagefritt, men inte avgiftsfritt. Stor skillnad på avgiftsfritt och courtagefritt. För det finns spread som blir en form av avgift, och det finns även avgifter för att hålla över nätter och liknande. Så det är viktigt att vara medveten om det också. Vad använder du för indikatorer? Jag använder mycket moving average, FVG gaps, stochastic MACD gillar jag också. Men mycket, jag kollar väldigt, väldigt mycket candlestick patterns och price action. Jag skulle väl främst kalla mig för en price action trader. Jag gillar med att kolla stöd och motstånd, horisontella linjer, Fibonacci och liknande. Så jag är en person som gillar mer att kolla mönster i graferna än just fokusera helt blint på indikatorer faktiskt. Men det är väl de indikatorerna som är mycket mest intressant för min del i alla fall. Tips för nybörjartrading, typ tipsstrategier, hur mycket pengar ska man börja med, och det kan vara bra att börja med A-lista aktier på OMX, risker etc. Så mina bästa nybörjartips, det är väl att om man ska börja med trader, börja med en struntsumma. För du kommer förlora pengar i början. Alla traders förlorar pengar i början. Det är ingen som bara startar och bara shit, nu gör jag massa pengar. Du kommer förlora pengar i början, och då är det bättre att du bara kanske, vad som nu är lite för dig, om det är 2000, 5000, om det är några hundra, men börja med någon liten summa för att känna på det, för du kommer förlora pengar, då är det bättre att förlora lite. Jag fattar att jag vill gå in med mer pengar, för mer pengar kan jag göra mer vinst. Ja, du kan göra mer vinst, men du kan också förlora mer pengar. Så börja alltid smått, men och när du känner att jag gör ändå procentuell vinst nu några månader och det fungerar, men då kan du trappa upp efterhand. Det finns ingen sån här
som man kan se på TikTok, Instagram och liknande. Och man ska börja med 10 000 eller 100 000, du måste ha 50 000. Det finns inget sånt, utan fokusera på att kontinuerligt kunna göra procentuell avkastning och sedan successivt höj efter det. För liksom handlar du med 100 000, 1 miljon, 10 000, det är i princip samma sak när du väl är inne och handlar. Det är inte det som spelar större roll. Det som oftast blir en större påverkan när man handlar med större kapital, det är att man är mer emotionellt investerad i sin position. För om du har en position där du bara är inne med 500 kronor och det är kanske vad du tjänar på några timmar på ditt jobb, men då bryr du inte dig. Då tänker du, men jag har jobbat 2 timmar där, det är lugnt. Men om du kanske är någonting som är en månadslön, då kanske du känner, oh shit, nu börjar det kanske kännas lite mer. Och därför också är det bara att isa in i det så att man vänjer sig med sina storlekar, sina positioner och liknande också. Så det är väl det som jag skulle säga är det bästa, att börja smått. Det finns ingen anledning att stressa in i den. Om du lär dig trading eller investering, vad det nu är, så är det en kunskap som du kommer ha resten av ditt liv. Och om det nu är 20, 15, 30, 40, så är det ändå en lång tid du kan använda kunskapen. Så om det tar dig verkligen 1,5 år eller 2 år verkligen lära dig så att det fungerar, så har du ändå 20, 30, 40, 50, 60 år att använda den här kunskapen för att generera en avkastning. Och det är där jag ofta ser mycket problem att folk vill lära sig det direkt och de ska vara experter direkt, och oftast då spränger man konton och man aldrig riktigt lägger ner tiden och energin på att verkligen lära sig det, utan börja smått, ta det försiktigt. Det kommer ta tid att lära sig, det gör det. Men när det väl fungerar och du kommer igång med det, och så har du det för resten av ditt liv. Och sen ska jag vara ärlig, alla som sitter här och kollar på den här videon kommer inte klara det, tyvärr. Alltså procentuellt, alla klarar inte det på grund av, det kan vara emotionellt, det kan vara brist på intresse så att man inte bryr sig tillräckligt mycket så man förlorar pengar, man slänger bort dem. Det kan vara att man är alldeles för girig, det kan vara att man är alldeles för emotionellt påfrestande så man tar dumma beslut och liknande. Och så är det är den hårda sanningen. Alla kommer inte klara det, precis som allt i livet. Alla kommer inte klara allting. Och så är det helt enkelt. Hur mycket procent gick du på i månaden? Jag kunde inte bry mig mindre om procent. När jag började så tänkte jag också, okej, jag vill göra 5%, jag vill göra 10% i månaden och då kan jag göra så här mycket om året. Jag gjorde alla de här räkneexemplen. Men jag insåg att när jag stirrade blint personligen på och jag vill göra 10% i månaden och jag inte gjorde 10%, då kände jag mig som en misslyckande. Även om jag gjorde vinst i månaden så påverkade mig negativt. Och de månaderna, om jag gick över 10% och jag hade 15-20%, då hade jag väldigt eufori, vilket oftast kunde leda till att jag övertradade. Så min tradingfilosofi, det är bara att fokusera på att hitta bra setups i mina trades, i mina investeringar. Försök hitta bra setups, försök göra så bra analyser jag kan. Och sedan så kommer procenten komma. Jag vet, som människa vill vi oftast ha en fast summa att tänka på, att jag vill göra 10 000 i månaden och jag vill göra 10% i månaden. Och det är väldigt psykologiskt bekvämt att ha det här. Men ju tidigare man kan släppa de här specifika målen, ju lättare blir det också bara att vara mer harmoniskt i sin handel helt enkelt. Så är det. Är du daytrader, swingtrader? Jag är både och. Jag har daytradat hur mycket som helst och swingtradat hur mycket som helst. Och det är ofta så beror det på hur mycket tid jag vill lägga. Till exempel nu när jag var i USA i 3 månader precis, så fokuserar jag mer på swingtrading. Jag var inte lika aktiv dag till dag i min daytrading, för jag fokuserade på att leva mitt liv. Jag åkte runt, gjorde saker, träffade familj, åkte till Las Vegas, åkte till Reno i Nevada. Och helt enkelt, det fanns inte riktigt tid för mig att sitta och följa graferna dag ut och dag in, för jag ville leva också liksom. Och då passade swingtrading mycket bättre. Men nu i vinter, som jag kallar det grindvinter, nu ska jag bara vara hemma i Sverige, fokusera på min trading, företagande, YouTube, content. Och då kommer det absolut bli mer daytrading för min egna del också. Så att daytrading och swingtrading, det beror också på lite från hur tid man har. Till exempel om en person som är byggarbetare till exempel jobbar med 7-4 liksom. Det är väldigt svårt att daytrada. Det är väldigt svårt att daytrada då. Absolut, man kan göra det på kvällar och liknande, men oftast får man inte de bästa tiderna. Oftast får man ha runt öppningar och specifika tider där det är mest optimalt att daytrada. Och då kan ju swingtrader vara ett mycket bättre
mycket bättre exempel att använda sig av om man till exempel då, man jobbar hela dagen och man kan inte kolla på marknaden en enda gång. Men då är ju inte daytrading jätteoptimalt för du kommer inte kunna bygga de förutsättningarna på samma sätt. Men då är swingtrading mycket bättre för dig och du kan liksom göra analyser på kvällar, du kan lägga in köp och säljorder efterhand och det är helt enkelt mycket enklare att sköta det på det sättet. Så det här med att man måste välja daytrading, swingtrading, det är ingenting man måste välja liksom, utan anpassa det. Tänk hur mycket tid har jag? Hur mycket tid kan jag lägga? När kan jag följa det? Och försök att bygga det utifrån dig, inte för vad som är hippt eller coolt eller vad folk pratar om, utan försök personanpassa det så mycket som möjligt. Hur mycket gör du i månaden? Det pratar jag inte om. Mina pengar har jag valt att hålla för mig själv helt enkelt. Ska vi se här. Vilka dagar är det stängt i USA, jul och nyår? Vi kan se här vilka det handelskalendern. Så detta är ju de dagarna som man vill hålla koll på. Vi säger att 25-26 är det stängt i Sverige och i USA 25 också. Så i Sverige så är det bara måndag, tisdag. Julafton är ju på söndag, så måndag, tisdag är det stängt och sedan måndag. Jag kom på just nu att jag inte delade min skärm längre för jag är över hela bilden. Så det var ju väldigt, väldigt optimalt. Men här i alla fall. Vi kan se. Så 25-26 så är svenska börsen stängd. Alltså måndag, tisdag. Amerikanska börsen är bara stängd måndagen där vid jul. Så det är väl de två. Det är bara det man vill hålla koll på. Så det är inte så jättemycket stängt faktiskt. Det är öppet för det mesta. Hur lång tid tog det innan du blev lönsam? Kunde börja leva på trading? Det tog mig nästan 1,5-2 år att verkligen börja känna att okej, nu fattar jag verkligen principen. Och jag kan säga så här att jag utvecklas för varje dag och år som går. Och jag känner mig som trader som aldrig känner sig fullärd för att det kommer ny info hela tiden. Man får alltid lära sig någonting. Så att det tog mig ungefär 1,5-2 år nästan. Och väldigt, väldigt mycket tid och trial and error. Brände mycket pengar. Har bränt 100,000-tals kronor på dumma trades. Baserade på emotionella tankar. Baserat på tips på YouTube. Jag kollade på någon nisse från USA som var den här aktien kommer gå jättebra, liknande, någon på Instagram. Och man lär sig ofta se den hårda vägen. Så mycket av det jag säger och de tipsen jag ger, de misstagen kommer ni göra själva. Även om jag säger det till er så kommer ni göra de misstagen. Det är därför jag säger också att man ska börja smått. För även om någon säger till den och gör inte så här, det är väldigt, väldigt farligt. Så ofta så måste man måste bränna sig lite för att fatta att okej, jag kan inte hålla på så här. På samma sak som att om jag sätter på en spis och jag har en platta på spisen och den är väldigt, väldigt varm. Om jag aldrig någonsin i hela mitt liv, eller du tar ett barn som aldrig någonsin vet vad värme är ens. Jag sätter på spisen, den är jättevarm. Det barnet kan bara sätta sin hand uppe på spisplattan och den bränner så jättemycket. Även om föräldrarna har sagt att man ska inte göra det kan göra ont. Men det barnet har aldrig utsatts för den smärtan eller rädslan innan. Men den måste få en personlig erfarenhet för att verkligen få den djupare förståelsen. Så när det här barnet har lagt sin hand på plattan och bränt sig och det har varit ont nu i flera veckor, då sitter det väldigt, väldigt djupt inom dem och det är någonting de har med sig i framtiden. Så på samma sätt blir trading där liksom, man kommer göra misstag och det är bara att försöka minimera förlusterna så mycket som möjligt på dem. Så vi se här. Men nu tänker jag att vi avrundar faktiskt. Vi har pratat länge här nu, vi har kört 2 timmar. Jag börjar bli slut i huvudet. Så tack för att ni tunade in. Jag hoppas ni uppskattar dagens video. Det blev lite bra tips här på slutet känner jag ändå. Så tack själva, ni som lyssnar. Lär mig otroligt mycket. Tack så mycket. Tack själva för att ni är här. Likea ni videon så uppskattar jag det. Prenumerera gärna på kanalen också. Men annars så signar vi ut för ikväll. Vi kör nästan 2 timmar. Det är nästan rekord. Så ni får ha det så bra så länge. Så hörs vi allihopa. Ciao!